Hej! I den här videon får du instruktioner om hur du laddar ner vår app för HD:s e-tidning och om hur du navigerar i den. Vi kommer att gå igenom hur man gör både för Android och iPad. Om du har en iPad börjar du med att öppna App Store i din iPad. I fältet uppe till höger skriver du HD e-tidning och trycker på returknappen. Nu ska vår app dyka upp och du laddar ner den genom att klicka på det lilla molnet eller på uppmaningen ladda ner. När appen är nedladdad syns rutan öppna. Klicka på den. Nu ska appen finnas på skrivbordet. Om du har en Android surfplatta börjar du med att öppna Play-butiken i din surfplatta. Och i fältet skriver du HD e-tidning och trycker sök. Nu ska vår app dyka upp och du laddar ner den genom att klicka på installera. När den har laddat färdigt kommer en knapp fram där det står öppna. Klicka på den. När du öppnar vår e-tidning så måste du först godkänna den. Köp inuti app gäller inte dig som redan har ett HD-konto. Första gången du öppnar appen får du frågan om du vill ta emot så kallade push-notiser från oss. En push-notis är ett nyhetsmeddelande som dyker upp på din skärm vare sig du läser i vår app eller inte. Meddelandet är en puff för en stor nyhet eller intressant läsning på sajten. Om du vill ha detta alternativ så trycker du OK. Nu är du inne i vår app. Logga in för att läsa fritt i tidningen. Detta gör du genom att klicka på den lilla figurikonen uppe till höger. När du klickar på den faller en meny ner. Klicka på det andra alternativet på listan. Logga in. Här loggar du in med din e-postadress och det lösenord du valde när du skapade ditt HD-konto. Fyll i dina uppgifter och klicka på logga in för att komma vidare. Om du inte har skapat ett HD-konto tidigare så klickar du på skapa ditt konto här. Så kommer du vidare till registrering av ett nytt konto. Anvisningar om hur du skapar ett nytt konto får du i videoguiden Skapa nytt HD-konto. Nu är du inloggad och kan börja läsa. Du kan välja mellan tre editioner, HD, LP och NST. Vill du ha fler utgåvor än de senaste fyra, klicka på mer så kommer du till en sida med editionens utgåvor. Under tidningen du vill läsa finns två alternativ, läsa eller ladda ner. Om du klickar på läsa kommer du direkt till tidningen. Klickar du på ladda ner laddas hela tidningen ner. Därefter kan du börja läsa. Inuti själva tidningen finns det olika alternativ för att navigera. Du kan svepa över skärmen till vänster eller höger för att bläddra en sida i taget. Du kan även använda rullningslisten som ligger under tidningen för att hoppa längre fram i tidningen snabbare. Uppe till vänster har du två alternativ. Kryss för att stänga tidningen och vågräta streck för att gå till innehållsförteckningen. Även här finns en rullningslist för att navigera snabbare. Om du vill ta bort ramen med alternativ kan du trycka på pilen uppe till höger på skärmen. Vill du se ramen igen, klicka du åter på pilen. För att tydligare se innehållet kan du zooma i tidningen. Sätt pekfinger och tumme mot varandra på skärmen och för dem ifrån varandra. Du kan även dubbelklicka med fingret på en artikel för att läsa den i artikelläge. När du dubbelklickat dyker alternativet Läs i textläge upp. När du klickar där får du artikeln i ren text. För att komma tillbaka till tidningsläget trycker du på Tillbaka uppe i det vänstra hörnet. Så här gör du för att söka artiklar. Skriv ett eller flera sökord och tryck retur. Artiklar som anses matcha sökorden kommer att synas nedanför sökfältet. Klicka på dem du vill läsa. Tack för att du har tittat. Har du fler frågor så kan du kontakta oss via hd.se/kundservice. Trevlig läsning!